Välkommen julkalendern luckan 23. Häng med! Och det är så häftigt här i skogen. Och det blir liksom tyst när man går här. Fast det är så många som går här. Heja! Detta ska du greja! Ropar Lidingö-loppet. Och publiken som hejar på här. Heja Karin! Detta ska du greja! Här har vi Karin. Här kommer hon. Bra fart. Och där borta kommer hon, Karin Larsson, är på väg på upploppet. Och där sitter medaljen på bröstet. Wow, vilket lopp. Vi ses nästa dag. Hej.